YouTube! Välkomna till en ny video på min kanal. Detta blir video nummer 2 idag och lite kortare video. Winterfest är här! Vilket betyder att vi kommer få massa gratis skins, backblinks, pickaxes. Och det enda ni ska göra för att hitta det här, det är längst uppe i Fortnite. Så ser ni en sån stjärna. Vi tar Visit Lodge, precis som vanligt. Och vi är tillbaka nu i Winterfest. Och det kommer vara 14 dagar med presenter. Och man kommer också få så här super boost XP. Så att här finns det saker vi kan välja. Det är riktigt nice. Vi kan ta här. Jag vet inte vad vi ska välja. Vi tar den här. Så ser vi vad vi får. Passa på att gå in och claima detta varje dag. Jag vet inte vad det är för någonting. Jag kan inte välja den. Det är den sista. Det var sista presenten. Nu håller vi. Nu ser vi vad vi får. Vad får vi? Yo! En glider. Har. Så att här kommer det vara olika skins varje dag i 14 dagar nu fram till jul. Så se till nu och gå in och ta detta. Gillar ni mig som vanligt nu, tumma upp den här videon. Prenumerera på ringklockan. Och vill ni stötta mig så kan ni faktiskt gå in på itemshop. Gå längst ner till support creator och skriva in Kevster där. Och gör det varannan vecka så hjälper ni mig jättemycket. Glöm inte heller att kolla in dagens första video. Den är tvärfet. Så hoppas vi på ett riktigt fett så här, julevent nu som kommer komma. Och massa mer grejer. Så gilla videon. Prenumerera på ringklockan. Glöm inte att ta ut era gratis Winterfest skins och items och backblings och allting. Så ses vi i nästa video. Ha det gött.